2252 för matte 2b och matte 2bc. Matte 2a 2343 och matte 2c 2248. Två tal har summan 41 och produkten 238. Vilka är talen? Jag skulle göra en ekonsystem på det här sättet. Så jag skulle göra, det finns olika sätt att göra. Men vad har hänt nu? Där. Det finns olika sätt att göra. Men jag skulle göra en ekonsystem. Så. Om det är jag som ni ska fråga. Summan ska det vara. Så x plus y är lika med 41. Och sen x y, alltså produkten, är lika med 238. Och jag skulle kunna använda så. Jag skulle kunna använda substitution. Så att om jag tar den här då. Så minus y där. Minus y där. Så har jag x. Är lika med 41 minus y. Och sätter jag x-värde där. Så har jag 41 minus y. Multiplicera med y. Är lika med 238. Så har vi 41. Y minus y upphöjt till 2 är lika med negativ, är lika med 238. Om vi ordnar den här nu då, har vi negativ 238. Negativ 238, så har vi, om jag gör den först, så har jag negativ y upphöjt till 2 minus y plus 41y. Minus 238. Lika med 0. Om vi vill använda den här. Vi vill se till att den här blir positiv också. Då kan dividera den med negativ. Men jag ska göra att jag ska göra så här. Multiplicera allt med negativ 1. Du kan också dividera allt med negativ 1. Det är ingen fara med det. Men för att ni ser att det är samma resultat. Så jag. Det är därför jag gör det på det här sättet. Så har vi y upphöjt till 2 minus 41y plus 238 är lika med 0. Då har vi p som är negativ 41. Då har vi q som är 238. Då så. Nu kan vi använda den här nu. Där är en annan penna så att ni ser att det är PQ-formel som jag räknar nu. Så har vi negativ. Negativ. Och sen negativ 41 som är pi dividerat med 2 plus minus roten ur 41 dividerat med 2 i kvadrat. Och sen vi har minus 238 8. Så har vi negativ 20,5 plus minus. Ska vi se om det finns. Ser jag när det är fel. Ska vara positiv där. Alltså negativ, negativ. Den ska vara negativ där. Och så får vi ändå. Om man tittar på all den här nu då. Om vi tittar på all den där. Ska vi titta. Så får vi. Ruten ur. Har vi den? Så 41 dividerat med 2 i kvadrat. Minus 238. Så 13,5 har vi. Okej. Okay. Och då. Vi tar positiva. Så har vi x. X nu då. Är lika med. Vad blir det? 20.
plus 13. 20. 40. Nej, 20. 34. 4. Eller den andra. 7. 7. Och det ska vara de två redan. 7 och 34. Därför att om x är 7. Och det måste vara 41 minus 7 är 34. Om x är 34. Det måste vara y är 41 minus 34. Och det här är den då. Så deklarar vi att x, den mindre, är lika med 7 som är en bok. Och y är lika med 34. Och då får vi också 41 då. Och produkten mellan dessa är 238.